Det är vårt nordiska mästerskap. Sugi för helvete. Sugi! Fan! Här ligger, förstår ni, ett unikum. Dagens raritet kan vi kalla det. Vi kan inte låta Rickard vara med och spela NM i Köpenhamn. Det är ju Kjell som kastar ett klot i huvudet på Rickard. Rickard. Ja, vänta nu, Rickard. Vänta, vi ordnar detta. Fan, vi ser ju vad ni gör till honom. Det är hela hans jävla liv. Det vänder idag, det är bara bra. Nu är det bara plåsen kvar i klubben. Du och jag. Hallå, Trollet. Är det en bullhatt där, eller? Ja. Vad fan är det med dig? Jävla CP-skadade, jävla idiot. Jag tror att det är så att Rickard saknar sin mamma. Och då kan man bli lite ledsen på sin födelsedag. Mamma.